Stort tack för applåden, även om den var förhastad. Jag vet inte av vem jag fick intrycket av Kristin eller någon annan jag mejlade med om att ni behöver uppmuntran här. Därför var det den här rubriken. Under denna rubrik tala om världsekonomins utveckling och även något av den svenska ekonomins utveckling. Men här under frukostminglet så såg jag att ni verkar vara rätt glada ändå. Men om ni är som de flesta svenskar så tror ni visserligen att det går ganska bra för er, men att det blir sämre för landet. Och att era barn kommer att ha det sämre än vad ni har. Och om man går till barnen eller ungdomar så är det en förfärande stor andel, någon tredjedel, som tror att världen är på väg mot någon stor katastrof, klimatmässigt eller annan. Anders Bolling, DN-journalist sedan många år, skrev en bok som beskriver hur katastrofrubrikerna kokas ihop i redaktionsrummen. Boken heter Apokalypsens gosiga mörker. Men det är själva verket inte bara journalister som ägnar sig åt detta, utan en statsvetare som Gunnar Wetterberg har rest runt i 3 decennier och berättat om vilken katastrof det blir när de av er som är 40-talister går i pension. Och nu har många av 40-talisterna gått i pension. De senaste 20 åren så har realinkomster ökat med 40%. Skattetrycket har minskat från 52% till 44%. Hur kunde statsvetarens katastrofscenario vara så fel? Svaret är att många katastrofscenarier, världsundergångsscenarier, de bygger på att man ser en trend, ett problem, och sen ställer man frågan hur kommer det här gå om vi inte gör någonting? Den andra frågan man kan ställa, hur lätt är det att göra någonting? Och hur sannolikt är det att politiker, eller vi alla, faktiskt kommer att ta sig i kragen när det verkligen kniper? Och då visar det sig att demografiska utmaningar är ovanligt lätta att hantera. Lyckas man inte, som vi i viss mån har gjort de senaste decennierna, få fler i arbete, öka effektiviteten i välfärdstjänster, få människor att betala lite mer i egen ficka, så kvarstår alltid i slutändan möjligheten att höja pensionsåldern. Väldigt kraftfullt verktyg. Så där ser ni ett problem som egentligen är ganska lätt löst när man väl funderar på det. Jag vill ta som startpunkt ett annat. När finanskrisen började i Sverige runt 2008, då var många ekonomer som inte är bättre kålsupare övertygade om att euron skulle krascha och att det skulle vålla en än värre kris än vad vi faktiskt har sett i Europa. Nu är faran inte helt över, men jag tror att dessa ekonomer har fullständigt fel. Jag trodde det ändå. Och av ungefär samma skäl som de demografiska hoten blev överdrivna. Att man såg inte att när det kommer till kritan så kan faktiskt politiker i de flesta länder mobilisera en väldig handlingskraft som vi inte ser i vardagen. Och har också i detta fall instrumenten för det. Ett sådant instrument är ECB, som för en riksbanksansvarig eller centralbanksansvarig på ECB så är kreditbubblor som spricker inget nytt. Det har hänt många gånger i världen och världen har inte gått under, även om det var tuffläcksvägen. Det finns en beprövad verktygslåda som i huvudsak går ut på att låna ut mycket till de som saknar likviditet, inte till de som kommer att gå i konkurs i längden. Och den fungerar i princip alltid så tillvida att man räddar banksystem. Man lyckas inte undvika en lågkonjunktur. ECB har råd, i själva verket obegränsat råd. Man kan i ett krisläge, om man kan motivera det, trycka hur mycket pengar som helst. Och det tycker de själva också, här nya huvudkontoret.
Och de har en väldigt stark hållhake på länder. De säger nämligen, som de gjorde under resans gång till Italien, så att om ni inte reformerar ordentligt er finanspolitik och annat, då köper vi inte lika mycket av era statsobligationer. Stiger räntan kraftigt och då råkar ni ut för stora problem på kort sikt. Och detta är en väldigt stark hållhake för reformer i Europa. Nu fanns en osäkerhet där, nämligen att de tyska representanterna i ECB-styrelsen motsatte sig den här utlåningen. Och det är delvis också därför som en del ekonomer trodde att euron skulle krascha. Men som ni ser här i bilden, den tyska representanten är bara en som blev överröstad väldigt snabbt. Jag fick den här bilden av en man som skrev: det är inte hemskt vad IKEA lyckats retuschera bort kvinnorna. Men till ECB så finns också våra till synes rätt veliga politiker. Men jag har hävdat att anklaga Angela Merkel för att inte ha en plan, det är som att anklaga en fransk president för att inte ha en kärleksaffär. Det är bara det att hon kunde som inte stå där och tala om för andra länder hur de ska göra med Tysklands historiska belastning. Utan det hon gjorde 2010 var att helt enkelt säga att privata långivare måste räkna med att ta en del av förlusten. Och då blev de vettskrämda, börserna föll, räntor som de krävde av Grekland och Italien steg till skyarna. Många på finansmarknaden hade uppenbart suttit och sovit och inte sett den sannolikheten att en politiker ska kräva dem på notan. Men det här var inget misstag, utan det var så euron var tänkt att fungera från början. Finansmarknaden skulle fiska länder som spenderar för mycket. Så finansmarknader och räntehöjningar som de drev upp, det blev i sig en väldigt stark påtryckning för reformerna. Och sen sa euroländer, mycket samordnat av Angela Merkel, att ja, vi ställer gärna upp med olika kreditstöd, men bara om ni reformerar ordentligt. Och det har visserligen varit tufft för många av dessa länder, men samtidigt i ett längre perspektiv förmodligen nödvändigt förr eller senare ändå. Vi kan tänka på vår egen svenska erfarenhet. Numera ser vi vår goda ekonomi och sparsamhet som något som ligger i vår själ och karaktär. Men det är ganska sent tillkommet, så var det inte innan 90-talskrisen. Och förmodligen var det så att 90-talskrisen i någon bemärkelse var nödvändigt för att vi skulle kunna städa upp i vårt hus och lägga om vår ekonomiska politik. Det är tufft då. Jo, och de här förändringar, som de här grundläggande reformer, som man nu också ser att även i sydeuropeiska länder finns ett opinionsstöd för det. Vi ser Matteo Renzi seglar upp med en politik som inte alls är förankrad i hans vänsterparti, men som går ut på grundläggande tillväxtreformer. De är mycket viktigare för en ekonomis utveckling än vad man gör kortsiktigt, konjunkturmässigt. Vi kan se det här med några länders BNP-utveckling sedan 70-talet. Och tittar jag på Sverige, den röda spagettin, och USA, den bruna. Och om ni har glasögonen på så kanske ni kan se att Sverige har klarat sig lite bättre sen jag ritade den här blåa strecken sen finanskrisen började. Men ni ser också att det spelar ganska liten roll sett över några år. Utan då är det mycket viktigare hur, om man har 0,1 eller 0,2% högre tillväxt per år, så blir det en väldigt stor skillnad så småningom i BNP eller levnadsstandard, som inte lätt raderas ut heller av några enstaka konjunktursvackor.
Den här bilden illustrerar också något annat. Och det är att USA var ju på något sätt epicentrum i finanskrisen. Men många andra länder, och ganska nära USA, som Mexiko och Kanada, har gått väldigt bra. Förutom någon kortsiktig sak. Både Mexiko och Kanada är länder som har reformerat mycket. I Mexiko redan tidigare, men i december blev Enrique Peña Nieto vald på en extremt ambitiös reformagenda som man också verkar lyckas beta av bit för bit. Och detta är i själva verket ett mönster som går igen i världen. Titta på tillväxtstaplar. De gula staplarna är tillväxten i rika länder, OECD-länder. Den har försvunnit här under finanskrisen, det hade ingen tillväxt. Och så trodde man ett tag att BRIC-länderna, Brasilien, Ryssland och Indien och så vidare, skulle upprätthålla ekonomin, men de fallerar nu också. Det är inte så konstigt, för att de seglade upp i viss mån för att de reformerade mycket för 20 år sedan. Då Indien öppnade upp för handeln till exempel. Men sen dess har de inte gjort så mycket. Och det straffar sig så småningom. Istället så ser ni att de här blåa staplarna växer allt ivrigare. De som vi kallar för LIC-länder, Low Income Countries. Afrika till exempel, en snabbast växande kontinent de senaste 10 åren. Från en låg nivå. Och de av er som någon gång har sett på Hans Rosling är inte förvånade över det. Levnadsstandarden på många håll ökar dramatiskt. Men Hans Rosling förklarar aldrig varför. Han överraskar bara med att det sker. Men när Världsbanken och andra förklarar faktiskt varför det händer. Orsaken är att många av de här fattiga länder som vi ser som misslyckade i sin statsbildning har faktiskt reformerat fantastiskt från en låg nivå. Många afrikanska länder har infört rättsväsen. Man hittar till exempel där de går om oss. Rwanda som plötsligen har ett rättsväsende för företag som avhandlar med ganska god kvalitet rättsfall inom 1-2 år, som i Sverige kan ta 5-10 år. Och så får de den här väldigt, väldigt snabba tillväxten. Och för att illustrera ett land som har kommit längre, nämligen Sydkorea. De var ett sånt riktigt låginkomstland för 25 år sedan. Och blev kanske världsmästare i att förbättra företagsklimatet. Bara de här senaste åren, när vi har tragglat med ett regelförenkling i många år, och vi aldrig särskilt mycket. I regeringen, ni kanske minns att regeringen hade målet 2006 att reglerna skulle förenklas med 25%, alltså lägre administrationskostnader i företag. Och sen blev det inte så mycket, så att nu har regeringen i det tysta ändrat målet. Till 2020 så ska regelbördan i alla fall inte öka. Ja. Men Sydkorea tillsatte en slags globaliseringskommitté som föreslog saker, och så har de avskaffat 600 lagar och 3500 regler. Och när Annie Lööf nu förtjänstfullt inrättar en som vill att alla blanketter till företag ska samordnas, att man frågar företag om statistik en gång per år och man ska rapportera till ett ställe, ja, då inför sydkoreanerna en one-stop shop för alla företagstillstånd på alla nivåer, staten, länsstyrelsen, kommuner. Där huvudregeln ska vara svar inom 20 dagar, inte tillstånd nödvändigtvis. Svar. I Sverige tar det 4 år i snitt att få miljötillstånd till en ny tillverkning, eller ens till att bygga ut den. Jo, så det är de här som vi konkurrerar emot, men det är också de här som
som jag tror är ett viktigt bidrag till att dra världsekonomin. Och ett ökande bidrag i takt med att de blir rikare längs vägen. Men att så många länder reformerar, det beror delvis på att de faktiskt också belönas för det av sina väljare. Vi kom i dagarna med en bok, denna bok Renaissance for Reforms, där vi visar att i regeringar, i synnerhet socialdemokratiska regeringar runt om i världen, blir belönad för marknadsreformer som får ekonomin att fungera bättre. Medan en socialdemokratisk politiker som Hollande, som gör precis vad han har lovat, skattehöjningar och allt annat, rasar i opinionen. Det är det som väljarna hade tänkt sig. Och vi lite grann skrev det här till en uppmaning också till de svenska tassande och triangulerande politiker om att man kan faktiskt bli belönad för att höja ambitionsnivån. Och då kan man fråga sig att man har inte gjort tillräckligt i Sverige. Reformerat mycket och det går rätt bra. Kanske inte orkar med fler reformer. Men titta på några detaljer. Här är industriproduktionen i Tyskland, Europa, Sverige. Och så ser vi att det gick väldigt bra efter 90-talskrisen, bättre än i många länder. Men sen finanskrisen bröt ut så har vi faktiskt en något sämre utveckling av industriproduktionen än till och med på EU-snittet. Och definitivt sämre än länder som Tyskland. Och det är inte så dramatiskt, men frågan är vad är vår ambitionsnivå och vart bär det här än så småningom? Vad måste vi göra i tid? I själva verket är det en större trend. Här har jag ritat ungefär samma sak på ett annat sätt. Rankat europeiska länder i termer av exporten som andel av BNP. Och så ser ni hur Sverige har liksom blivit omsprungen. Det här är en period från 90-talskrisen där vår export har ökat dramatiskt i absoluta termer som andel av BNP. Men många andra länder har gått om oss ändå. Och det är länder som vi gott och väl kan jämföra oss med. Nederländerna, Österrike, Danmark, Schweiz, Tyskland nu också. Nu är inte exportandelen av BNP nödvändigtvis meningen med livet. Det är ändå en indikator, eller en varningsklocka kanske. Kan man fråga sig, hur har länder gjort som har gått om oss? Och det visar sig att de har reformerat ännu lite mer än vi. För att ta ett världsmästarland som Schweiz, där man kanske tror att de lever gott på sina banker, så visar sig detta vara helt fel. De har i själva verket en tillverkningsindustri som vi ser är större än den svenska. Jag tänker på BB-delen av ABB och den sortens företag. Och den har dessutom vuxit ganska kraftigt de senaste 10 åren. Trots att valutan har blivit starkare och starkare. Där vi normalt tänker oss att det blir svårare och svårare för en exportindustri att hävda sig på världsmarknaden. Men de har gjort det ändå. Och frågan är, hur har de gjort? Ja, svaret är nog att de har gått från ett bra företagsklimat till ett ännu bättre. Schweiz är ett unikt land som har reformerat hela tiden utan att ha någon ekonomisk kris. Jag kan säga att reformtröskeln är väldigt låg. Om några tåg inte kommer i tid, då investerar de mer och konkurrensen sätter tåg. Och så fungerar det. Och det gäller också de mjuka sektorerna. Sjukvården hade kostnadsökningar mer än i andra länder. För 15 år sedan reformerade de ungefär som Obamacare, fast de fick det att fungera. Och så har de inte alls högsta sjukvårdskostnader längre i Europa, men förmodligen världens bästa sjukvårdskvalitet.
Och också så har de gått om oss med råg under förväntad livslängd. Ett mått på välfärdsutveckling och sjukvårdskvalitet och så. Skolan. Schweiz är det land som i Europa som ligger i topp eller nära toppen i PISA-undersökningen. Inga tecken på att falla. De ligger inte i topp i alla områden, jämställdhet till exempel. Men det är ändå rätt fascinerande att se ett land så snabbt tar sig an sina problem med den här ambitionsnivån. Ja, det är så mycket om en av de centrala svenska utmaningar. Vi kanske måste reformera ännu lite mer för att så har en bra ligga i topp som vi vill. Här ser ni hur de här reformerna ger utdelning. Sverige har en hög sysselsättningsgrad bland EU-länder. Tyskland som reformerat mycket för 10 år sedan kommer i kapp. Västtyskland har gått om. Men ni ser Schweiz här, och Island för den delen, i en klass för sig. Om vi hade samma sysselsättningsgrad som Schweiz eller Island så skulle vi ha 250 000 fler människor i arbete i Sverige. Och det är någonstans, tycker jag, en rimlig ambitionsnivå för en svensk ekonom eller politiker, snarare än att det går bättre än för de flesta europeiska länder. Ja, nu, när det är sysselsättningen så har många ekonomer ett nytt, inte direkt världsundergångsscenario, som de oroar sig mycket för. Det beskrivs väldigt väl i en bok som jag tror att ni kommer höra talas om mycket mer. Den har precis kommit ut. Den heter The Second Machine Age av Brynjolfsson och McAfee. Och den beskriver hur digitalisering och automatisering går in i en andra våg där datorer plötsligt kan köra bil, kan förstå språk, de vinner i Jeopardy. Jag arbetar med IBM som har en dator, Watson, som kan ställa bättre med träffsäkra diagnoser än vad de flesta läkare kan. Och så beskriver de hur den andra vågen kommer leda till att ytterligare och helt nya kategorier av jobb kommer att rationaliseras bort. Nyckelfrågan är förstås hur snabbt uppstår andra och nya jobb. Men i en sån här automatiseringsvåg så blir åtminstone ganska stora strukturproblem. Människor som blir av med sitt jobb och inte snabbt kan utbilda sig till något annat. Och möjligen räds en del, så kommer man så småningom dit hän att androider eller robotar klarar det mesta bättre än några kanske har sett den här serien Riktiga människor som illustrerar detta tydligt. Det är väldigt svårt att av detta, tycker jag, i grunden teckna ett världsundergångsscenario. Det är lite grann som den demografiska världsundergången som jag inledde med. Att människor lever längre är inte någon katastrof. Och det kan inte vara en katastrof att maskiner kan producera saker bättre och bättre och att synonym blir billigare och billigare att höja vår levnadsstandard. Men det kan ändå bli utmaningar längs vägen. Och den främsta utmaningen, som jag ser det är att ni tänker er innan industrialiseringen, då var en människas arbete faktiskt inte värt särskilt mycket. Därför så många skickades i krig eller annat. Kanske om den var utbildad, man var duktig hantverkare. Men inte den rena arbetskraften. Sen kom industrialiseringen och plötsligen blev det en människa som inte egentligen hade lärt sig mycket, men kunde styra en maskin eller göra några angrepp vid ett löpande band. Lärt mycket och efterfrågan. Och då förstod också samhällen, politiker,
att om människor så efterfrågar det, då kan man göra en skattebas av det. Så vi fick då de här inkomstskatter och arbetsgivaravgifter och en mängd regleringar som lades på arbetsgivare. Det blev så pålagor på arbete och arbetsgivare blev så att säga instrumentet för välfärdspolitiken. Så i värsta fall kan det vara så att den tiden är över. Att en människas arbete utan speciell och väldigt efterfrågad utbildning återigen blir relativt värdelöst. Men då ser ni också lösningsläget. Man måste helt enkelt gå tillbaka från att ha alla de skatterna på arbete till att lägga dem på andra saker. Anders Borg är ute ofta med att höja skatter på alkohol. Kanske man inte kan göra det många gånger som helst. Men det finns ju miljöförstörande saker. Man kan reformera på väldigt många sätt. Och här kan ni kanske också se ett mönster. Att de länder som jag har beskrivit som går ganska bra, Tyskland, Schweiz, Sverige, i de länder som faktiskt har sänkt skatter på arbete, som har infört marknadsreformer, Kanada, USA, där sysselsättningen går lite mer knackigt, har faktiskt halkat efter lite. Kanada, som vi ändå betraktar som ett välfärdsland, har idag lägre skatter i flera avseenden än USA och är mer så att säga, marknadsinriktad och har bättre välfärd. Jo, så tar Schweiz, som jag beskrev lite grann. Vi har nu ett skattetryck på 44%, Schweiz på 34% ungefär. Så det är klart att vi kan gå en bit till längs den vägen, och som Schweiz illustrerar så är det ingen katastrof. Om vi är bland de länder som går före i den utvecklingen, då kan vi också ha en hög sysselsättning med råd med bra sjukvård och skola. Kanske inte lika mycket omfördelning i skatter och bidrag som vi är vana vid. Men vi behöver inte för den sakens skull ge upp tanken om ett välfärdssamhälle. Och då ser ni att även det här stora bekymret som en del ekonomer nu ser framför sig är inte egentligen ett bekymmer, utan det handlar bara om att vi hanterar det på rätt sätt. Bekymret är möjligtvis när Reforminstitutet mäter antal reformer per år med stor betydelse för tillväxt och sysselsättning. Vi ser här under alliansens första mandatperiod så genomfördes det rätt många. Den andra mandatperioden inte alls så särskilt många. Och ambitionsnivån verkar inte vara så hög framöver heller. Och det håller ju inte om man har det här perspektivet att vi måste liksom fortsätta att reformera för att mota den nya automatiseringsvågen. Utan då måste vi liksom fortsätta hela tiden längs den vägen ett bra tag till. Och så frågan, vilken sorts reformer kan vi genomföra? Och det ska inte utvecklas så mycket. Jag tänkte lämna en liten bok till de av er som vill ta den gratis. Jag ska lägga den i minirummet efteråt. Så här, reformmanifest för pragmatiker, och som beskriver reformer som inte är ideologiska och inte kostar någonting. Utan de är av typen att vi har byggt en stor regelöverbyggnad. Många regler är så komplicerade så att man orkar inte ändra på dem, utan man lägger bara nya lager på regler på regler. Och så ser man sig bostadsmarknaden där plötsligt blir uppenbart för alla att det har gått helt fel. I England så har David Cameron sedan ett år infört att alla myndigheter och departement som inför en ny regel måste avskaffa andra regler motsvarande dubbla den kostnaden som man så lägger på företag eller människor. Och
det blir en sån här övergripande grimma kan man säga på regelnissarna. Ungefär som vi väldigt framgångsrikt har infört en sån grimma med överskottsmål och utgiftstak för de som reagerar hela tiden. Ja, så det var bara ett litet exempel av den sortens reformer som vi behöver framöver. Och med den vägen så tror jag att utvecklingen kan vara rätt fantastiskt bra. Och låt mig illustrera det med följande. Tänk er tillbaka 100 år. Om vi kan. Om någon för 100 år sedan hade sagt att under det kommande seklet så kommer världsbefolkningen att mer än fördubblas, det kommer att vara åtskilliga världskrig, kärnvapen kommer att spridas, det kommer att uppstå helt nya sjukdomar som kommer att skörda miljontals offer och dessutom så förstör ni miljön. Hur tror ni att det kommer att bli? Och så står vi här nu 100 år senare och allt detta har inträffat. Och samtidigt har det varit det största lyftet för mänskligheten.